Hej hej, idag blir det en väldigt speciell video till er och till alla hela världen. Men jag tänkte bara säga att jag har fått 4000 subscribers! Tack så sjukt mycket, alltså jag är helt 4000 som prenumererar på mig. Plus 4, det är 4004 subscribers. Men tack så sjukt mycket. Alltså jag blir så himla glad. Men tack så hemskt mycket. Och den här videon kommer vara typ helt bara crazy. Alltså, jag älskar er. Alltså, ni har gjort att jag kommit så himla långt och jag är så himla glad. Och tack så sjukt mycket. Nu verkar jag. Men tack så hemskt mycket. Och kom ihåg att subscriba. Puss och kram, hejdå.